Vad säger du? Var det kämpigt? Lite besviken att jag tabbar mig mot slutet, för jag kände att det var riktigt bra på gång allting. Det är den sista tajmingen jag brister på. Men det är ju ingen större fråga med det. Nej, det är ju inte tillräckligt bra i alla fall. Vad är det du inte är nöjd med? Att jag missar en sak på tallriken är för jävligt, men ja, så är det nu. Ja, men de har ju inte börjat äta, så nu, för de fick den, så att nu dömer de det som de hade gjort innan. Och jag tror det, nej, jag sparar alltid det bästa till sist. Också, ja, det var bra. Och över tidsöverdraget där, jag tror inte det påverkar något speciellt, så att säga. Okay. Du har ju en massa smakingredienser. Det här är den brynta sockersaltade torskryggen. Precis. Sockersaltning, det är när du lägger den i en lag. Jag rimmar den i vatten, salt och socker. Ja, hur länge lägger du den då? 20 minuter. Då får man en väldigt intressant gravsmak, kan man säga. Lite grann så här väldigt fin, mild, söt, salt smak. Brandadden. Har du friterat den? Dubbelpanerat? Ja, precis. Heter det mjöl, ägg och panko. Kräm inuti och så frasig utanför. Och den här brandadden då är alltså baserad på potatis, torsk, smaksatt med citronzest, dill och vitlök. Precis. Mm. Och här har vi ägget då, som är lite så här överkurs, men det är bra. Man bakar alltså i en timme lite till i 64 grader. Då får man ett kokt ägg som fortfarande är i skalet. Men tar man ut skalet så blir det som ett pocherat ägg, fast väldigt fint. Och så är det då väldigt krämigt här inne då. Så här, väldigt trevligt tillbehör till en sån här anrättning. Smakerna är väldigt bra. Kanon. Den rökta smaken, var kom den från nu? Från musslorna. Mm. Rökta musslorna. Yes. De har du rökt i en liten röklåda. Rökmaskin bara. Mm. Så de är ju kokta sen jag rökte. Hur känns det så här med din första tävling? Som är lite större. Du har tävlat i skoltävlingar tidigare. Det här är... Ja, någon skoltävling har varit med. Men inte, det här är första på riktigt. Ju. Det känns okej. Okay. Det... Jag tycker du är jättebra grej. Såsen är musselsås smaksatt med dill. Ja. Vad har du för, vad är det vita i den? Det är nog bara från fisken har sagt. Fisken smak. Ja. Och här har vi den lilla skockan. Ja. Härlig presentation. Hasselnötterna. Jag kommer bli jättemätt när jag kommer äta de här 12 igenom. Ja, du ser redan mätt ut. Jag äter gärna också. Det är det som är problemet. Ja. Jag tycker det här var fantastiskt trevlig mat. Det är bra. Till och med fisken är väldigt saftig och fin. Ägget var grymt. Balansen är bra. Nötter och musslor där går jättebra ihop. Och snåsar och ser vad juryn tycker. De såg inte alls för besvärade ut att det blev lite sent där med brandadden och med såsen, så det är lugnt. Jättebra jobbat. Fantastiskt mat. En stor applåd för Lukas. Tack så mycket. Tack så mycket.